Du måste vara nöjd efter elitseriesäsongen 2010-2011. Ja, nu är grundserien spelad och jag tycker vi ska vara nöjda med säsongen som helhet. Ni hade målsättningar att bli sexa, ni blev fyra. Det säger sig självt att det måste kännas väldigt bra. Ja, men stora delar av säsongen har vi spelat bra och har höjt vårt bortaspel framförallt i skillnaden mot i fjol. Så att, fjärdeplatsen känns väldigt bra. Efter VM-uppehållet har det varit lite upp och ner. Ser du någon förklaring till det? Ja, det var väl ett antal, vi spelade nog 7 matcher där på ganska kort tid och det var både fysiskt och mentalt och lite olika på vissa spelare som det tog det på då, va? Så att det var lite svårt att flytta fokus från match till match för några och det slet en del fysiskt på andra, så att, och då kom vi ner i en svacka på ett antal matcher där vi inte spelade bra helt enkelt. Men sen blev ni klara för slutspel tidigt och har kunnat träna hårt och vara väl förberedda för kvartsfinalerna som startar nu till helgen. Ja, och det är stor skillnad mot i fjol då när vi blev klara i sista sekunden på sista omgången. Så att det känns också väldigt bra att kunna förberett sig fysiskt och även lagt en del tankar runt det kommande slutspelet. Och ni har 2 poäng med er. När ni går in, det är också skillnad mot förra året. Ja, det måste man ändå säga. Nu är inte pressen helt på oss att vinna direkt här nu. Och nu har vi Sävehof i första matchen och det ser vi som en utmaning bara. Det blir hemmaplan till helgen mot just svenska mästarna och seriesegrarna. Det måste vara en härlig utmaning. Ja, men det är så vi får se det och det ska bli roligt och hoppas det blir mycket folk här och en bra match. Sen har vi Alingsås och Malmö i samma grupp. Vad säger du kort om de motståndarna? Ja, Malmö har väl haft en sämre vår än vad de hade i höstas. Var de riktigt bra och vann ju här i Skövde mot oss. Sen har de väl gått lite sämre på våren, men de har haft lite bekymmer med skador. Så att, det är möjligt att de får ihop det här nu till slutspelet. Vad gäller Alingsås så har de definitivt kapacitet att gå långt i ett slutspel. Och har ju rutin ifrån det också. Men vi har 3-0 mot dem i matcher den här säsongen. Ja. Det har vi visserligen, men det hjälper inte så mycket i en fjärde match. Men det är en spännande grupp och det finns förutsättningar för oss att göra någonting bra i år. Och det har vi bestämt oss för att göra. Och om vi vänder på resonemanget så har Sävehof 3-0 på oss, men ja. Det kan vi vända på det också. Ja, absolut. Nej, men nu är grundserien spelad och nu går man in i en ny serie. Va? Och det blir lite nya givar. Lycka till. Tack så mycket.